Jag får ibland frågor från er tittare om vilken utrustning jag använder. Och det kan vara allt från spön och rullar till linor och krokar och flöten för den delen. Så jag tänkte nu ge mig på att försöka göra några videos där jag visar vilken utrustning jag använder till olika fisken. Och jag kommer även att nämna lite grann vad man kanske ska tänka på när man ska köpa nytt. Jag har dålig koll på vad marknaden har att erbjuda. Så ni ska inte se det här som någon sorts heltäckande guide på vad som finns ute på marknaden. Utan lyssna på mina råd och tips och sen får ni ta era egna beslut när ni ska köpa utrustning. Och eftersom det är högsäsong för sutarmete just nu så tänkte jag börja med vilken utrustning jag använder när jag wagglerfiskar sutar. Men innan jag sätter igång så hade jag varit tacksam om ni gav den här videon en tumme upp och att ni prenumererar på kanalen och hjälper den att växa. Okej, så spöet, eller rättare sagt spöna jag vanligtvis använder när jag flötmetar sutare. Det är ett par jättegamla Tricast Trophy spön. Och jag har faktiskt 2 stycken sådana. De här spöna görs ju inte längre utan de här är ju inköpta eller tillverkade sent 80-tal eller tidigt 90-tal möjligtvis eller så. Så ja, korkhandtaget det är sådana här ringar man ska skjuta på rullen och sånt. Men korken är så stenhård så att meningen var ju när man tryckte på de här så skulle korken sjunka in lite grann. Och så skulle rullen sättas där. Så därför är det lite tejp och sånt för att hålla ringar och sånt på plats så inte det lossnar när man fiskar. De här spöna levererades med 2 olika toppar. Och det ena var en sån här quiver tip. Ganska kraftig quiver tip ändå. Men den funkar till lite mer så specimenaktigt. Inte de pilligaste braxarna och de pilligaste mörtarna kanske. Men annars funkar den bra till det. Men den levererades också med en annan topp. En lite kraftigare topp. Som funkar bra att matchmeta med. Eller köra flytande bröd med. Eller vad man nu vill ha det till. Och det är den här toppen jag oftast använder när jag fiskar waggler efter sutar. Och jag vill gärna ha ett lite kraftigare spön när jag fiskar efter sutar och så. För att kunna sätta press på fiskarna. Framförallt om jag fiskar i närheten av växter som näckrosor och sånt. Vilket man ofta gör när man metar sutar. Jag har faktiskt även använt det här spöet när jag metat abbor i Löddeå med mört som bete. Och jag har lyckats landa gädda på över 10 kilo på det här spöet. Och det finns faktiskt på film och det är en av mina allra första filmer som jag la ut på YouTube. Jag tror det var 2007 då. Jag lägger en länk i beskrivningen sen så kan ni kolla på den videon om ni har lust och se att det här spöet har tillräckligt malle för att kunna veva in en 10 kilos gädda. Det här spöet finns då alltså inte att köpa längre såvida man inte hittar något begagnat, men det har jag mycket svårt att tro. Det finns däremot, om jag har förstått det hela rätt, så finns det ett liknande spö som heter Drennan Specialist som också har en quiver tip och en lite kraftigare topp som man kan matchmeta med och sånt eller wagglerfiska med. Och de spöna finns att få tag i. Och jag har aldrig känt på det så jag har ingen aning om hur det är att fiska med. Men jag har ju massor av Drennanspön, eller massor, men jag har kanske 10 Drennanspön sammanlagt. Och jag har inte blivit besviken på ett enda av dem. Så att jag har svårt att tänka mig att det skulle vara ett dåligt spö det där spöet. Jag var faktiskt inne och kollade på en webbsida där de sålde det här spöet och det ligger väl strax under mellan 1500 och 2000 kronor någonstans om jag minns rätt. Och det fanns då i en 11-fots-version och en 12-fots-version. Och om jag skulle välja att köpa ett spö där så hade jag valt 12-fots-versionen. För att fiska med ett kortare spö, det är alltid lite krångligare. Du får lite bättre linkontroll och sånt. Även om det bara är typ 30 cm extra så gör det en himla skillnad när man väl står där. Du får även bättre precision när du kastar och så om du har lite längre spön, tycker jag. Att fiska med lätta flöte på en sånt här kraftigt spö, det är inte helt optimalt egentligen. Man känner när man kastar där. För att när du kastar med ett spö så ska ju spöet böja sig. Alltså tänk som en pilbåge. När du spänner pilbågen så böjer pilbågen sig. Och sen är det då kraften i den här böjningen som drar iväg pilen. Samma sak är det med fiskegrejer. När du trycker ifrån och kastar så ska spöet böja sig för att sen skjuta iväg ditt bete eller ditt flöte.
Och fiskar du med, som jag gör ofta, ganska lätta flöten, alltså 4-5 gram när du flötmetar sutaren, så böjer inte det här sig så särskilt mycket, så man får inte den där katapulteffekten. Så att, men å andra sidan så fiskar jag sällan sutare längre ut än 20 meter. Finns ingen anledning, tycker jag, inte i mina vatten i alla fall. Så att ofta så är det bara att jag liksom lättar ut och då duger det alldeles utmärkt till det. Ja, det var lite snabb fakta om spöna jag använder. Nu går vi över till rullarna då. Och då har vi några olika varianter här, men det är alltid öppen haspelrulle. Och förr var det ju de här Aero GT eller Aero GTM som den här heter, med en annan utväxling och sånt. Men en rulle tål bara se så många 10-tusentals kast innan det börjar bli lite trött i armen där, och backspärren funkar inte helt perfekt så. Men det här är en av de rullarna som fortfarande lever. Som jag använder ibland när jag har brist på rullar till mina upptacklade spö. För det är ju så nu för tiden att det är så sällan jag packar ner. Ni ser det ligger färdigpackat här. Ja, det är så sällan jag tar av rullarna. Förr så hade man spöna nedstoppade i fodral och så, eller spöet rättare sagt, för man hade bara ett, och så hade man en rulle och den var nedstoppad i packningen också. Så när man kom fram till fiskeplatsen skulle man packa upp och trä igenom linan och sätta på flötet och så vidare. Nu är man lite lat, så nu kör man allting färdigupptacklat och så är det bara att sätta ihop spöet och så fiska. Så att när jag åker ut och fiskar så har jag ju färdigt här, där flötet är uppsatt på vindar och linan är trädd genom ringarna och sånt. Sen har jag en lite nyare Shimano här. Den här heter Shimano Match. Och den är superbra. Lägger upp linan mycket fint. Och det är ju en sån sak man ska titta på. Jag har haft rullar som har lagt upp linan så det blir som en tratt eller så. Och det är inte bra, för när du då kastar så ibland så flyger det av mer än linan vad som betet drar iväg. Och när det hoppar av extra lina där, så det är då det riskerar att bli trassel och så vidare. Men den här funkar bra. Lägger upp linan jättejämnt och fint. Den heter Shimano Aero 4000 FA står det på spolen här. Alla de här förkortningarna har jag dålig koll på och sånt. Men, och så sitter där 023 lina faktiskt på den. Jag brukar skriva på spolen där vad det är på för någonting, för att hålla lite koll på det. För på någon spole så har jag 020 och någon spole har jag 023. Slirbromsen sitter här fram. Det finns extra spolar så man kan byta lina. Om jag vill feederfiska med den här så kan jag byta till en spole med flätlina till exempel. Då får man skruva av hela den här skruven för att kunna lyfta av spolen och sätta dit en ny spole. Så slirbroms där fram. Och här är faktiskt en backspärr också som sitter där under. Sitter det en backspärr och då kan rullen gå baklänges om det behövs. Ibland när jag drillar större fisk på mindre krokar och sånt, så tycker jag att slirbromsen kan vara lite trögstartad och sånt, och då föredrar jag att backwinda om jag inte väntar mig någon långa rusningar och sånt. Vilket jag sällan gör, för jag får bara små fisk, säger mina kompisar. Sen har jag en annan rulle också här. Och det är en, vad heter det? Den är en Preston Centris NT 520 står det på spolen här. Så vi får lita på att det är en sån. Också mycket fin rulle. Bra linuppläggning, ligger jättefint. Och även här finns det en backspärr, fast den sitter där istället. Slirbromsen här fram, precis som på den andra. Och här är det då en knapp som man trycker in när man ska byta spole. På den andra får du skruva av hela frontmekanismen där. Så det är de rullarna jag använder. Och det som jag kan säga med den är att slirbromsen på den här är lite ojämnare. Den är inte riktigt lika bra som på Shimano-rullen. Men jag har för mig det lite annat pris på den här. Den är lite billigare den. Men har funkat bra. Jag har haft den här i 2 år. Och än så länge har jag inte hittat någon problem med den. Denna här hittar jag faktiskt ett problem med. Om ni tittar här när spolen är i sitt
i läget längst fram och sånt, så jag var med om att det kom in lina här under någon gång. Så det trasslade in sig, eller om det var här emellan, det kommer jag inte ihåg. Men linan kom in där någon gång och sånt, vilket ställde till problem. Sen vet jag inte om det är jag som har lärt mig fiska med det, eller om det bara var en slump den gången. Men för jag har inte haft det problemet på jättelänge. På den här rullen har det funkat klockrent i princip hela tiden. Så jag har inte hittat någonting att klaga på, så att säga. En annan sak som man kan titta på när man ska köpa rullen, det är lite grann vad får man för pengarna? Alltså vad får du med i paketet? Får du flera sådana här extra spolar? Eller får du bara den som sitter på? Titta på linuppläggningen som jag sa. Slirbromsen, jag tycker slirbromsen, att den är lite ojämn och sånt, det kan jag leva med, för det är så sällan det beror lite grann på vad ni fiskar, men jag får så pass sällan när jag fiskar med de här grejerna. Fiskar som rusar långa sträckor där slirbromsen kan vara helt avgörande, så att jag har ofta inte det problemet. Det snackas också om, de marknadsför ju sina rullar så, den har 29 kullager och den här har 38 kullager och sånt. Jag har inte en aning, jag har inte ens tittat på hur många kullager är. Det är möjligt att det kan stå någonstans, men det finns ju vissa som tycker sånt är super viktigt. För mig är de här rullarna mer eller mindre bara en förvaringsplats för lina medan jag kastar liksom. Skulle du spinnfiska kanske det spelar lite mer roll, det vet jag inte. Men här kastar du ut och låter du vara, det blir ju inte alls samma slitage som på en spinnfiskerulle när du ska ha den att mäta. Men ska du däremot köpa en rulle som du ska ha både till mäta och spinnfiske, så kanske det kan vara värt att titta på det där med kullager. Jag har inte tillräcklig koll för att säga än det ena än det andra. Jag har haft rullar som har varit lite billigare där allt har varit fint och så, men det har kärvat efter ett tag. Men dessa två Shimano brukar vara pålitliga, och de här Centris-rullarna från Preston har också varit pålitliga. Sen kan man också titta på hur mycket lina tar du, alltså vad är utväxlingen? Här är det 5-1, alltså vad heter den? Bygeln snurrar 5 varv medan jag tar ett vevtag. Och på den här är det här står kanske ingenting. På den här hittar jag ingenting, men jag gissar att det är ungefär samma. Det brukar ligga där. På den här gamla rullen så var det faktiskt 6,2 till 1. Så den märkte man när man fiskar på, att den här drog in lina snabbt. Sen är den här spolen något mindre, så det blir kanske inte så där jättemycket extra lina på varje varv. Jag har räknat här att 6 vevtag på dessa är 5 meter lina ungefär. Så vet jag ungefär hur mycket jag har vevat in. När jag metar sutar så använder jag oftast lina på mellan 0,20 och 0,23, eller det har jag på allt mitt wagglerfiske i princip nu för tiden. Så att mina rullar är laddade med antingen 0,20 eller 0,23. Vill jag kasta lite längre och inte förvänta mig och fisken ska gå fast och sånt, så kör jag med 0,20, för du kan fiska med lite lättare flöte och du kommer lite längre. Men ska jag fiska nära näckros och sånt så brukar jag gå upp till 0,23 och försöka ha det. Och genom alla år i princip, eller de senaste 20-25 åren, så har jag kört med den här Drennan Double Strength. Och den har funkat hur bra som helst. Jag har inte haft några konstigheter med den. Nu verkar det som att den är svår att få tag i Sverige. De har bytt förpackningen så den ser ut lite så här idag. Och den här har ju då dessutom kommit i med lite andra. Det finns snabbsjunkande och sånt, lite andra. Men den är kanon, så kan jag få tag i den så är det den jag kör med. Men det har blivit lite krångligare att få tag i den i Sverige. Så för 2 år sedan gick jag över till en Turatini-lina så här. Och den här har funkat bra också. Jag har inte hittat några fel på denna. Tatanka heter den. Och funkar alldeles utmärkt. Men det är de. Och när jag flötmetar sutar så är det, eller när jag wagglerfiskar överhuvudtaget, så är det nylonlina som gäller. Inga flätlina. Jag har testat att fiska med flätlina vid ett antal gånger. Framförallt för att jag skulle kunna fiska på 50 meters avstånd och få bättre krokningar och sånt. Men jag upplever det som att
det krånglar lite för mycket med flätlinor. Och det går inte att sänka linan lika snabbt som du gör med en nylonlina. Och det kan du behöva göra ibland för att undvika att vinden tar tag i linan uppe på ytan. Så det är de linorna jag kör med. Drennan Double Strength eller Tubertini Tatanka. Jag vet inte om det är så idag med linor också. Om de generellt är bättre än vad de var förr i tiden. Men förr kunde man få tag i linor då som... Om man drog hagel och sånt på linan så kunde man få att linan blev lite raspig liksom. Och att den blev raspig och så gick den av där på de ställena. Men det har jag inte varit med om på länge. Om det är linorna som är bättre eller om det är jag som är bättre på att sätta haglarna så att de inte blir så, eller vad det är, det vet jag inte. Sen var det också så att om de här hade legat i ide under hela vintern, det är ju inte så mycket metersäsong i Sverige under vintern, framförallt inte i norra Sverige då. Jag bor ju nere i Skåne så att vi har ju möjlighet att mäta året runt. Men om man då har låtit den ligga, nu har den rullen legat liksom hela vintern. Om vi då tar ut den där så ser ni att linan är lite som en telefonsladd sådär, gammaldags telefonsladd. Den är lite sådär. Hur mycket sådär är den? Alltså går det snabbt att räta ut den? För gör du det är det ingen fara. Men har du en lina som bevarar det här sladdminnet eller så, krullighetsminnet under längre tid så är det kanske läge att byta sort. En annan sak som kan vara bra att hålla koll på när du väljer lina, det är om den kinkar när du slår knutar. Det vill säga när du drar åt knuten, blir den då krullig liksom där nere vid kroken eller där du har knutit. Ja, då kanske pröva att ta det lite lugnare när du drar åt knuten, men om det ändå inte funkar så är det kanske också läge att byta till ett annat märke på linan. Men de linorna jag har här, de funkar bra till det jag fiskar i alla fall. När jag metar sutare så är det ett Waggler-flöte som gäller och då är det de här som heter Drennan WYSIWAG och det här är ett 4 grams och WYSIWAG finns då i flera olika modeller med olika tjocka toppar. Men jag gillar den här WYSIWAG 1 heter den, för där är toppen så pass tjock så att när man vill fiska sent på kvällen och vill ha på en lystopp så passar det perfekt här på. Och varför ska man välja ett Waggler-flöte? Jo, för att om vattenytan är här och flötet ställer sig så här, då kommer linan att gå genom hålet här nere och då kommer den att vara under vattenytan. Det betyder att du kan sänka ner linan under ytan. Så om det blåser lite grann och sånt så driver inte den iväg. För om linan ligger uppe på ytan så driftar flötet iväg. Och är det något fisk inte gillar i regel så är det när linan driftar. Ska betet röra sig så är det för att du bestämmer att det ska röra sig. Inte för att vinden tar tag i det, för då blir det bara slumpfisk av det. De här flötena fixerar jag sen med flötestopp på vardera sida av flötet. För de är inte tyngre än så att det går att kasta med det där. Och jag har gjort en video där jag visar precis hur jag riggar det här. Så den kan du ju kolla på sen efteråt. Den ligger som länk nedanför också. Men om ni har andra flöten än de här så använd dem för guds skull. Flötet det spelar ju mindre roll så länge du tynger ner det ordentligt så att du har bara det lilla röda uppe där. Så duger det alldeles utmärkt. Och metar du bara sutar och sånt så kan man till och med lämna lite mer uppe för då blir man inte av med flötet så lätt och ser du ju toppen tydligare och den där biten är inga problem från sutar att sänka i regel. Sen när det gäller hagel till att tynga ner linan med och tynga ner flötet med så det är ju inte någonting man köper varje dag. Den här gamla burken är det kanske någon av er gamla metare som känner igen som var poppis på 80-talet. Och den här köpte jag faktiskt på rea en gång på gamla butiken Fisk och Fiskar som låg i Malmö som numera inte finns längre. Men den är ju fortfarande välfylld med hagel, men det är sådana små hagel så det är ju hundratals i varje fack. Och det är inte så ofta man använder dem. Nu för tiden om jag köper nya hagel så köper jag helst Sensas gröna hagel. De har någon grön serie.
Där haglen är lite grönaktigt färgade. De är lagom hårda och sitter bra på linan. Skulle jag inte få tag i dem så finns det en som heter Ballabeni, ett märke. Ett italienskt märke. De funkar också alldeles utmärkt. Sen finns det ju hagel. Det finns ju billiga hagel och sånt. Och med lite olika kvalitet. En skillnad i kvalitet är ju om haglarna är olika stora. Så fast det står att det är samma sort så väger de olika mycket. Så när om du tappar ett hagel och ska sätta på ett annat så får du en helt annan inställning på flötet. Men sen kan de vara mjuka och sånt också så att de trillar, alltså de lossnar, greppet lossnar från linan och börjar glida och sånt. Och det vill man inte heller vara med om. Framförallt inte när det är tävling eller när man precis har fått igång fisken. Då har man inte tid att sitta där och pilla. Så köp hellre lite kvalitetshagel. Det kostar kanske några kronor extra, men det varar. Alltså är man lite rädd om det och sånt så och håller ordning på sin ask så man inte tappar ut den, så varar en sån här ask ganska länge. Så ofta knyter man inte om sina tackel faktiskt. Sen finns ju haglarna i olika storlekar då. Där det nummer 10 är de minsta storlekarna jag använder. Men den vanligaste storleken är nog nummer 4. Här står nummer 3 på den här asken också. Men det var för jag fick inte tag i några 4. Så blev det 3 istället. De är snarlika i storlek. Men det är väl de storlekarna jag använder mest. Det är storlek 4, 6 och 8. Det är det vanligaste till mitt fiske. De här wagglerflötena har ju redan en tyngd här nere. Så du behöver inte en massa stora tyngder för att tygga ner detta. Utan här sitter ju redan 4 gram på. Då är det bara kroken kvar. Då ska vi kolla på vad jag har här i mina gömmor. Och i många år körde jag den här B611. Den kör jag fortfarande. Framförallt om det är så att jag fiskar lite allt möjligt. Om jag inte vet om det är braxen, sutare eller mörtar som kommer nappa, så gillar jag den här kroken. För den är hyfsat tunn men ändå jättestark. Så att det är inte så att stridbara fiskar rätar kroken med den där. Nackdelen för er som inte kan knyta spade end, det är att den bara finns i spade end, vad jag vet. B611 Camazon. Superkrok, och till allt tävlingsmeter så kör jag den i princip. Förr i tiden så körde jag den här B980 till sutarmeter. Det här är då storlek 6 den asken, men det är ju samma. Ni känner igen den kanske, ni som har varit med ett tag. Stark krok, funkar fortfarande och jag har kvar sådana, så den åker på ibland när jag inte tycker det spelar någon roll. Men de senaste åren så har jag faktiskt börjat köra med en som heter Camazon Animal. Och varför vill jag då ha den? Ja, för att den är ännu starkare än B980. Ja, ni får nästan boxera en bil om ni ska räta B980. Men den här vet jag fan om det inte går att boxera en bil med. Nej, det ska jag låta vara osagt. Men det har blivit liksom att jag har fastnat för den här. För den har bra egenskaper tycker jag. Jag kan inte säga exakt vad det är. Men det handlar ju mycket om i fiskevärlden att tro på de grejerna du har. Och jag tror att jag får upp mer fiskar med Camazon Animal än vad jag får på B980. Även om jag kör samma storlek och sånt. Men det är vad jag tror. Men i och med att jag tror på det så blir det att jag använder den här. Och nu när jag har babblat så länge så är ni säkert sugna på att titta på när jag använder den här utrustningen när jag är ute och metar sutare. Och det kan ni göra i de här 2 filmerna.